25 oktober och Yvonne firar namnsdag. Det här är en fransk form av Johanna som betyder Herren är nådig. Jag önskar er alla en riktigt fin onsdag. Hoppas er dag har startat bra och vi ska ta och fortsätta med lite Magnus Uggla just för er. Oj. Vad? Nej. Nej.